är aktuell med ny bok. Ja. Vardagsmakt. 10 strategier som ger och genomskådar makt. Ja. Måste man genomskåda makten? Ja, det är dumt att vara en sån här robot som bara reagerar reflexmässigt och blir styrd och så får man reda på det. Mm. Det tror jag är bra. Så att man inte gör saker som man inte behöver göra. Nej, det är sant. Sen är det väl också så att folk kan ju verkligen kolla bort den med sin makt. Och då är det viktigt att genomskåda det. Ja, absolut. Mm. Ja. Absolut. Du har bland annat i den här boken ett tips, eller det är väl några tips. Så får du folk att tycka om dig på 3 minuter. Just det. Och det är social makt. Får folk att gilla dig, det är en jättebra väg. Tycker folk om dig så kommer de bortse från många hinder. Till exempel i kundtjänst, om alla är otrevliga, testa att vara trevlig. Ja. Du får oanad hjälp. När du har fått en dålig drink på krogen, ska du inte vara den här som blir arg och säger, hör du, det här smakade skit. Utan vara den här trevliga som bara, det kanske är fel på mina smaklökar, men jag betalar gärna för en öl istället. Det kallas för skyll på dig själv-metoden. Och då kan man vara ganska säker på en gratis öl. Ja, och såvida inte det är ett dumhuvud som står framför baren och inte vet service. Men är du trevlig så bortser folk för mycket. Och det kallades för skyll på dig själv-metoden. Just alltså. Det. En gång så sa jag till Ola, jag ifrågasatte lite grann en grej här på jobbet. Mm. Och det var väl kanske lite grann så jag undrar, vad har du haft för dig då, Ola? Och då säger du, jaha, du försöker skuldbelägga mig, sa Ola då. Heter det något? Ja, men det är sådana som läser min första bok. Nu vet inte om du har gjort det, men härskarteknik. Som kallar allting för härskarteknik, sa du Ola. Ja. Men det är ett effektivt sätt då, att tysta folk. Men man blir inte så omtyckt. Alltså 3 minuter. Ja, 3 minuter. Det är det du har på dig. Och tycker inte folk om det, då så är det kört. Så att man måste satsa på att få folk att gilla dig. Det är allt ifrån bara det här första handslaget, hur man hälsar på någon. Vi analyserar jättemycket där. Och de här döda fiskarna, ni finns där ute. Har du aldrig känt en död fisk i din hand, då har du nog det själv. Ah. Så att ja, det är väldigt illa. Och du ska inte heller köra Robocop-hälsningen ungefär som män. Många äldre män kör en, jag kan döda dig när jag vill. Det är lite det man säger med det. Ah. Så att möt handslaget och går det inte bra, säg, kan vi göra om det där? För att fixar du inte det i början, då är det redan kört. Ja, det har jag faktiskt sagt någon gång när någon bara fått tag i fingrarna. Mm. Och då brukar jag säga, nej, vi gör om. Det var inte bra. Men det får man göra alltså, det utan att verka vansinnig. Nej, men det är det, för det påverkar oss psykologiskt. Mm. Och sen så också att du har ögonkontakt, tittar inte åt ett annat håll. Var medveten om ditt utseende, nack och fördelar. Som häromdagen så träffade jag en potentiell kund. Så här, dinosaurie, nu blir jag väl inte kund längre för att jag kallar honom det i radio. Mm. Men hur som helst, han sa det, vad ska du lära oss som är så ung? Jag känns liksom, du ser inte så trovärdig ut. Oj. Ja, och det är spännande. Då har mitt utseende signalerat att inte jag har kompetens. Utan det har man om man har grått hår, stor mage och glasögon och så vidare. Döm inte hunden efter håret. Nej, det är ett väldigt fint talesätt. Men de flesta dömer ju. Och att man då kan avdramatisera det på något sätt och ändå... Mm. Var på spåret. Så du menar att man ska vara medveten om vad man skickar ut för signaler? Jag som ofta går med keps och huvudtröja till exempel signalerar väl inte direkt vd på ett företag? Nej. Och det kanske jag ska kompensera jo, för det? Jo, Apple skulle du lätt kunna. Du skulle kunna vara någon datanörd som bara, alltså jag är för mycket för er andra. Jag är så mycket mer än kostym. Ja, du menar så att jag har dragit hela varvet. Men, alltså de med riktigt mycket auktoritet, de ser ju, nu höll jag på att säga någonting, men Prince till exempel. Mm. Ja, han ser ut som han ser ut. Och han gör ingen grej av det, så här är jag är kung. Men det är just det, då tittar bara folk på hur det ser ut. Och det man ska veta är att kläderna kommunicerar. Se till att de säger exakt det du vill. Folk funderar på, men är det en Gucci-människa eller är du vänsterpartist och så vidare. Mm. Så att man klassiskt strateg. Och jag lyssnade på en man som hade ett R tvärs över ansiktet. Och det var det enda vi kunde tänka på. Mm. Så då sa han det här R-et fick jag en bilolycka 1973. Han började med det, eller? Ja. Och i mitt fall är det ju liksom min tatuering som många tittar på. Om jag på underarmen. Vad står det där? Jag tittade. Det är min farfar Arne Bergqvist namnteckning. Han gick bort för ett år sedan. Gud vad fin. Ni var ju jättenära, vet jag, som ibland läser din blogg. Ja, men ett fint sätt att alltid ta med dig Arne på. Ja, jag är väldigt stolt över den här. Boken Vardagsmakt. Mm. Din man har läst den nu. Han håller på. Ja. Och där har väl du lite grann bundit ris till din egen rygg. Att du kommer ju aldrig att kunna liksom spela ut honom igen. Det är jättejobbigt. Själva inledningen så berättade jag att jag manipulerade lite grann genom att be min kompis Mariam att skicka sms till honom. Hon ville ta en drink och jag hade inga
Jag hade ingen tid över. Så jag sa att jag får nog bara ta en drink om du skickar ett sms. Varpå jag komponerade det smset som den retoriken jag är. Och så sa jag det. Hej Gustav, jag räddade dig från att få en ful present av din fru. Som tack skulle jag vilja ta med henne på en drink ikväll. Hey. Ah. Och det fick du Gustav och köpte rakt av. Ja, ja, ja. Men bara det att nu kan ju hon inte göra om det. Han litar inte på någon. Nej, längre. Nej. Så att det är kört. Det är bara öppna kort. Just det. Jävligt smart grej. Ja, det var smart. Ja. Jobbigt att behöva vara ärlig i sin relation. Vi bär med oss det här. 3 minuter har man på sig. Tänk på det, Ola. Mm. Fort går det. Ja, fort går det. Sen är vips, är det någon som ska spela en låt eller göra någonting annat. Ja, det ska vi göra nu till exempel. Ja, så det är så. Tack så mycket, Elaine. Du får en applåd av oss. Yeah!